Tjenare och välkomna till ytterligare ett avsnitt i min nya lilla serie i kanalen Tisdagstankar. Det här är tredje avsnittet, så gå gärna tillbaka och kolla på de andra två och se vad vi har köttat om det. Kan vara någonting som är intressant där faktiskt. Eller jag vet att det är det. Skitsamma, jag tänker att vi kör på här. Där vi sitter nu så väntar vi mer eller mindre på världens oväder. Över västkusten nu så har det dratt in vindar på orkanstyrka. Och då blåser det bra, då blåser det jäkligt mycket. Och det här vädret ska dra över mot östkusten också. Så att vi kommer väl få det kanske i natt här vad jag förstår. Men inte riktigt lika kraftigt som det är på västkusten. Jag har köpt ett litet, vad ska man säga, tunt vattentätt tyg som jag har lagt uppe på husbilen för att skydda mot regn och snö i vinter. Så det jag funderar på nu, det är om jag ska plocka bort det eller om jag ska låta det vara kvar. Det är sånt där man går och tänker på hela tiden. Fan, det ska börja blåsa. Nu står bilen väldigt skyddat där den står. Den är nästan inhägnad med murar runt. Men det blir någon konstig virvelvind där inne när det blåser mycket. Men vi får se hur jag gör. Kanske att jag tar bort det. En annan grej som jag har köpt, jag tänkte jag kunde visa det. Det är ett sånt här skydd som man sätter för rutorna. Man hakar fast det i sidorutan eller sidodörren och så går det runt alltihopa. Och jag köpte det jättebilligt på en av de här företagen, eller de här stora företagen som finns på nätet som man kan handla av. Ja, det var så jäkla billigt så och det passade jättebra. Och i det här rutskyddet eller vad man ska kalla det, så är det insydda magneter som pluppar fast mot motorhuven, så det sitter väldigt bra. Jag har fått en hel del förfrågningar på våran grill. Jag tror jag har tagit upp det tidigare, men jag tar upp det igen. Vi har en liten simpel gasolgrill som i och för sig är väldigt bra. Man har sådana här Biltema-tuber till den. Den är inte köpt på Biltema, den är köpt på något företag som heter Nordic Season. Men de har inte kvar den längre. De har bara stora, lyxiösa grillar. De har inte den här lilla. Så vill man ha en sån grill så får man kolla på Amazon till exempel. Jag har på min Amazon-sida har jag några varianter. Jag vet dock inte idag om de finns kvar att köpa. Men man kan få en idé där och så får man googla på Amazon helt enkelt. Vi går vidare. Jag såg ett program på tv häromdagen som handlade om saker som flyter i land från haven. Och där är ju västkusten otroligt drabbad. Det är den kusten som är mest drabbad här uppe i Norden. Och Carola och jag var ju ute på Grö och runt omkring där och med husbilen. Och så promenerade vi lite grann längs vattenkanten och klipporna där. Och jag filmade även detta. Som sticker upp ovanför stenarna, vad är det fint? Den lilla grejen som sticker upp, det är vingar, ja. Ja, det är så jäkla fint. Jag ser en färja som åker ut där, en mindre färja, och vi har vingar i bakgrunden där borta. Jag har en fågel för första gången. Ja. Vad är det du har i handen? En fiskelina. Ja. Ska du fiska? Jag tänkte ingen fågel skulle fastna i den. Ja, det var bra tänkt tycker jag. Alltså när man letar här i bland tången uppe på land så hittar man ju allt möjligt. Massa sådana här bläckfiskar, stora bläckfiskar och små. Men det tråkiga är mitt i allt det där som är lite fint så finns det fullt med skräp. Och alltså västkusten och många andra kuster också såklart, men speciellt på västkusten går man och letar. Det är så mycket skräp. Det är helt otroligt vad det kommer upp från fartyg, fritidsbåtar och allt möjligt, så flyter det i land och när det stormar och blåser så åker det rätt upp på land alltihopa. Så här ligger en spann till exempel, en gammal spann. Det ligger plastgrejer, delar av nät, allt möjligt, mycket virke ligger också. Ja, det är för jävla tråkigt att se sånt här. Alltså det är så jäkla mycket skräp som man tror inte det är sant. Man kan gå varje dag och plocka tonvis med skräp längs kusterna. Och när jag såg det här programmet på tv så tänkte jag det är helt sjukt. Man undrar varför det blir så, för
Det känns nästan lite som att de som är ansvariga, de har liksom kastat i det vattnet. De bryr sig inte. För man tycker det är konstigt att så här stora grejer bara liksom flyger av båtarna. Och gör det, då har man ju ett ansvar att se till så att det inte flyger av båtarna. Det är jäkligt märkligt. Och det är klart, det fördärvar ju naturen. Så det är tråkigt, väldigt, väldigt tråkigt. Från skräp längs stränderna så går vi vidare. Vi har varit ute, vi tar ofta bilen och åker iväg och promenerar längs kusten här. Det finns många ställen man kan promenera och ta med hundarna. Tänk om det finns lite ved där. Trots min ringa kunskap Så hade du det i blodet? Så börjar vi komma igång här. Ja. Det sprakar. Välkomna till Stenö. Mycket trevligt ställe. Jättestor camping finns det här bakom. 2 husbilar stod det nu, så inte någon större aktivitet. Men jättefina områden om man vill promenera. Havet ligger alldeles här ute. Jag vet inte om ni ser det. Där är havet. Och vi har tagit en liten tur hit idag. För att grilla lite korv och götta till det bara helt enkelt. Jag funderar på om man ska lägga på en korv som ligger där under tiden vi äter. Det blir extra gott när man är ute så. Allt smakar gott ute. Sådana här småturer med korvgrillning, det kan jag verkligen rekommendera. Men vi åker faktiskt inte bara ut och grillar korv. Ibland så går vi och tar en lunch i Söderhamn. Och Carola var ju klippte sig häromdagen och då passade jag på att ta en bira och sen så gick vi och käkade lunch. Vilka goda tillfällen man får när fröken ska till frissan alltså. Erdinger Dunkel, den var faktiskt väldigt god. Nu ser jag hon kommer där borta. Vad fin du blev! Ja, det är jättefin! Jag ser. Var det bra? Ja, vi får skynda oss nu för det kanske inte finns någon mat på. Jättemycket folk som har gått in där och gått ut, ser jag. Nu ska vi in på Stadshotellet och se om det finns någon lunch kvar. Spännande. Där är nummer 1. Ja, den är första. Nu är det så att det är en varje dag, älskling. Det är 24 stycken. Jag ska dricka bubbel varje dag i 24 dagar. Men du får inte öppna 1:an och 2:an på samma dag. Smyga. Nej, det går inte att fuska. Och så kan vi se sen här vad det är för någonting. Det här blir görspännande tycker jag. Jag har fått i uppdrag att göra en skiljevägg i hundburen som vi har. Och det beror på att Harley har en jäkla förmåga när vi är ute och åker och bägge hundarna är i buren att kliva upp och lägga sig på Alice. Jag har plockat fram ett måttband, eller inte ett måttband, det är kallat faktiskt för talmeter. Och de är jäkligt checka när man ska mäta inuti en bur så här. För då mäter det från baksidan på den här lilla plåten som är här och så fram till kanten så får man exakt mått. Ja, då har vi hamnat i ett förråd här, ett ganska mörkt förråd. Men jag tror faktiskt jag har fått tag, eller jag tror jag ska ha det gallret jag har hittat här i alla fall. Det är ju så att den här gallret har ju lite tjockare ram på utsidan. Och klipper jag rätt nu så får jag den tjockare uppe på den här lilla skiljeväggen. Och så, om man säger yttersidan. Så, då har jag fått klippt av det som ska bli den här lilla skiljeväggen. Nu rundar vi av lite där. Och så blir detta bakåt, det blir här, den kommer sättas fast i väggen så att det kommer inte vara, det blir inte så lätt att komma åt det. Och det här blir ovansidan och det blir framsidan då. Då ska vi se, det här blir ju faktiskt rätt så spännande. När jag kom ner nu så låg det ju
klädnypor här. Och då slog det mig att fasen, det är ju väldigt enkelt att bara använda en klädnypa. Förankra den som ett lås här fram. Jag tror det är det enklaste. Så. Och så. Och så sätter vi där. Så. De är lite korta klädnyporna. Det var dumt. De har varit lite längre så har det blivit skitbra. Från lunch och korvgrillning så måste jag återkomma till hype. Jag pratade lite grann om att hypa i förra tisdagstankar. Jag kan själv säga, av någon konstig anledning kan inte jag hypa från min mobiltelefon. Och jag har försökt att ta reda på vad problemet är. Jag har inte lyckats med det. Jag tänkte nämligen att jag skulle hjälpa er och visa hur man hypar. Men eftersom jag själv inte kan hypa med min mobiltelefon får jag avvakta med det. Jättekonstigt. Carola har ju koll på den här hype-listan och hon är inne och tittar där emellanåt. Jag vet inte riktigt vad det betyder för kanalen. Jag förmodar att det boostar kanalen lite extra om man lyckas bra på den här hype-listan. Vi hade ju plats 50 runt där. Nu kollade Carola igår och då var vi uppe på plats 17. Och samma dag gick vi upp ytterligare till plats 15 eller plats 14. Vilket var jäkligt kul. Och det är ju på grund av er såklart. Så att jag får ju ge en tumme upp till er igen. Plats 15 på hype-listan utav 100 olika YouTube-kanaler då. Så fort jag får så pass mycket kött på benen så jag kan visa hur det här funkar med hype-biten där, så ska jag göra det i något avsnitt framöver. Men nu kanske någon av er där ute förstår varför det inte funkar på alla mobiler. Det är ganska många av er som har skrivit hur gör man när man hypar. Vad jag har gjort då det är att jag har tagit texten ur Google där det står hur man gör när man hypar och så har jag skickat det till er för att mer kan jag inte göra. Och det är många av er som säger jag hittar ingen hype-knapp. Jag hittar ingen heller. Så att jag vet inte om alla kan göra det. Om det är bara vissa som får funktionen. Eller hur fasen det funkar. Skitsamma, vi släpper hype. Men det var jäkligt roligt. 14:e plats. Vi går vidare. Jag satt och tittade på gamla filmer häromdagen. Och riktigt gamla. I början när jag började lägga ut lite mer på allvar om man säger så. Eller allvar ska jag inte säga heller. Men när jag kände att fasen vad roligt det här är. Så textade jag väldigt mycket på engelska. Och jag kommer ihåg att min tanke var att jag skulle försöka prata engelska också. Det är lite kul de här tankarna jag hade då. Jag tänkte det blir mer internationellt om jag pratar engelska. Jag gjorde ett försök några gånger att prata engelska. Men jag klarade inte av att lägga ut så. Alltså det kändes så konstigt att se sig själv prata engelska. Jag har funderat flera gånger. Undrar hur det hade varit idag om jag i 3 års tid nu hade pratat engelska i kanalen. Om det hade varit till fördel eller till nackdel. Det kan man ju faktiskt undra. Personligen tror jag många gånger att det är svårt. Det är jäkligt svårt att göra en kanal på engelska om man inte har det som modersmål. För man tappar mycket av det där genuina i en själv. Alltså att vara rolig och hela den här biten. Det är mycket svårare när du ska göra det på ett annat språk. Så jag tror inte att jag hade klarat av det. Men det finns svenska YouTubers som gör sina kanaler på engelska. Och de gör det väldigt, väldigt bra. Fast jag tror det krävs lite extra för att klara av det. Jag tror inte jag hade klarat av det faktiskt. Nu har ju ni som hänger med sett att vårt sista äventyr har startat på kanalen. I söndags la jag ut första episoden när vi åker längs östkusten. Söderut och vi har hamnat på Öland nu. Jag måste säga vi hade dryga 2 veckor som var fantastiska på den resan. Och jag har massa material så att det är det som kommer framöver nu, våran resa. Den var ungefär 220-230 mil tror jag. Vi var på många fina platser så att det kommer bli, jag tror det kommer bli några bra avsnitt från den här resan framöver. Och det första var nu i söndag så att kolla gärna på det om ni inte har sett det. Ja, det här var väl dagens tisdagstankar. Inte så långt tror jag inte, utan lagom.
Hoppas ni tycker det har varit roligt och trevligt, och har ni det så får ni gärna trycka på prenumerera-knappen om ni inte är prenumeranter. Och glöm inte att kommentera, det är alltid trevligt. Och en tumme upp också, det gillar vi med. Och har ni en hype-knapp så hypa gärna också. Så syns vi snart igen. Ha det bra, hej då!